William Hattarskade, äntligen får du spela fotboll igen. Berätta lite vad som har hållit dig borta under våren. Först och främst vill jag bara säga att jag är sjukt glad för att vara tillbaka och äntligen efter så många månader. Och jag hade ju en fotskada då som höll mig borta i 7 månader. Och äntligen tillbaka och hoppas jag kan hjälpa laget. Det blev ju hattrick i U21-matchen mot Östersund. Senast assisterade du. Det ser onekligen väldigt bra ut. Hur känns det att vara tillbaka och få göra mål och hjälpa laget? Det är klart det är extra skönt när man får hjälpa laget på det sättet. Och man får ju en extra boost. Och det hjälper ens självförtroende såklart. Och nu hade jag turen att kunna hjälpa laget till en seger senast. Och jag hoppas det kan fortsätta så. Vad tror du om matchen mot Örgryte ikväll? Nej, jag tror vi... Vi kommer att spela på som vanligt och förhoppningsvis så tar vi 3 poäng. Det är ingen lätt match, men vi ska göra vårt jobb bara och så får vi hoppas att det går vägen. Kanske ett första mål från dig? Ja, jag får hoppas på det. Vi får se. Stort lycka till. Tack.